Kära ni till Skogsnåsen här, och jag står just nu utanför ett litet hus här som inte riktigt är byggt klart, för klockan är faktiskt 20:03 på morgonen här, och jag står utomhus och ger ett litet kommentar, för jag hade tänkt ah fan, jag var så jävla pigg nu och allt, så jag vill inte störa morsen och färsen när de ligger och sover, så jag tänkte bara ah fan, jag går ut och gör ett kommentar, och det är ganska mysigt här inne. Det enda som inte var mysigt är att gå hit, för det är långt jävla gräs, och jag tycker fan inte om fästingar, och det finns typ en i hela Norrland, men fy fan vad jag hatar de där små jävlarna. Men i alla fall, det är inte det jag har tänkt prata om i det här kommentaret, utan det jag har tänkt prata om här då är svaren på frågorna på min Q&A-video. Jag vet, det var ett jävla tag sedan jag gjorde Q&A-videon, men jag menar, så, jag var ju upptagen med Dreamhack-resan och allt det där. Jag menar, det är ju 100 mil för mig att åka till Jönköping, och jag kunde som inte göra ett kommentar under den tiden, men better late than never fan. Så här har vi den videon helt enkelt, och jag hade inte tänkt ramba på något mer, utan jag bara går och kom på med svaren här. Så favoritkod, kod 4, favoritvapen i alla kod. I kod 4 är det AK-47, kod 5 PTRS, MV2 Scar H, kod 7 eller Black Ops typ Galil tror jag. Med Red Dot, jag tycker den är niceare med Red Dot än Silencer. Många tycker inte det, men vet du fan, jag tycker om det så. Och MV3 PP90M, klart, den är så jävla god. Gillar du fiske? Ja, jag gillar att fiska, det är skoj, speciellt om man får någon fisk, annars blir det jävligt tråkigt. Varför har du inte blått hår längre? Jag vet inte, jag orkar inte ha det, och det är nice att ha sitt vanliga hår. Jag menar, så mycket folk tjatar om att jag typ såg emo ut i min Minecraft-video. Jag vet inte fan, för folk säger att jag har svart hår, men liksom, jag har brunt hår, det kanske bara är lite dåligt lyse, men det här är min vanliga hårfärg, så jag vet inte fan vad jag har klagat på egentligen. Men det är inte som att det står fram hela dagen, så jag förstår inte vad de delar om. Var det nice att komma tvåa i MV3-tävlingen? Och för ni som inte vet det, jag kommer nog lägga upp en video om det sen, men jag kom tvåa på en MV3-tävling på Dreamhack, och det var jävligt nice ska jag säga. Första gången jag körde MV3 på PC, men det går straight ballen, bara sådär, går in, kommer tvåa, vinner nice grejer, men ni får höra om det sen. Nu, vi ska se, det är lite blandat här med frågor och ja, vad man skulle ha med sig till zombieapokalypsen, så det är lite blandat och gott här, så det kan ta lite tid att utav frågan. Bor Axekar nära dig? Han bor typ 4 mil ungefär ifrån mig. Skulle du vilja besöka Åland? Nej, jag har faktiskt ingen riktig lust att besöka Åland. Gotland verkar då ganska intressant däremot, och det är ju som, alltså om man ska få till Gotland så åker man igenom Åland, så halvt kanske man skulle vilja säga. Jag vet inte riktigt vad man kan göra på Åland, men nej, inte riktigt. Vilket spel till Xbox är bäst? Och Xbox 360 så är det nog något COD, och gamla Xbox så måste det vara Psychonauts, för ni som inte har spelat det så är det ett riktigt jävla grymt spel. Vad har du för cross? Jag har en KTM 250 SXF 05, och så har jag en KTM SX85 05 också, som jag faktiskt la ut på Blocket för typ en timme sedan, och hoppas få folk den sålt. Man kan köpa en ny PC-rigg, för det hade varit jävligt nice. Vilket vapen är bäst i MV2 och MV3? I MV2 ska jag ha MV3 PP90M. Vilken YouTuber tycker du är bäst? Ja, Modus Gamer Tag eller Affin. Det är de jag ser på mest helt enkelt. Vilket tycker du är bättre, MV2 eller MV3? MV2 har klart haft så jävla mycket skoj med det spelet. Jag menar, det är helt awesome. Hur nice som helst. Och jag måste gå vidare här, för vi fick slut på frågor på den här sidan. Hur gammal är du? Jag har sagt det här förr, men jag är 14 år, fyller år i september, så då fyller jag 15. Gillar du banan? Nej, jag tycker inte om frukt så speciellt mycket. Hur gammal är du? Jag är 14. Vilket var det första spelet du spelade på Xbox 360? Halo 3. Vad har du för KD på MV3? Jag har cirka 1,65, det går runt upp och ner lite så här sådär, men ja, koden på MV3 spelar inte så stor roll tycker jag, för det är så mycket random bullshit i det här spelet, så det går inte riktigt att hålla sig igen tycker jag. Vilket kod gillar du mest? Ja, det måste vara kod 4. Vilket är ditt favoritspel? Ja, det får nog bli kod 4, för jag tycker verkligen, det är nice, det är nice. Ingen mer frågor på den här sidan. Jag försöker ta mig vidare lite snabbt, men det är svårt. 1. Är du emo? Nej. Har du tjej? Nej. Är du pervers? Inte mer än vanligt för en kille.
Har du oskuld? Jag vet inte fan, jag blandar ihop den här skiten med att knulla. Gillar du Westquick? Ja, han är väl en schysst kille och så, alltså. Youtube-vis så säger jag inte på så mycket svenska videos alls. Jag menar, jag kanske kollar på honom lite då och då, men han är väl en generellt kul kille. Vilket spel gillar du mest förutom COD och Minecraft? Alltså, som det ser ut just nu så tror jag att Diablo 3 är ganska nice. Jag menar, jag har inte, men jag ska köpa det till veckan och så. Men som det ser ut nu så har jag ju inte det, så jag tror jag satsar på League of Legends faktiskt. Det är askul och saken att det är gratis gör inte, inte grejen dåligare. Kolla vidare. Vad är det konstigaste du har gjort? Det konstigaste jag har gjort, alltså om ni känner mig IRL så ska ni veta att jag har gjort en jävla massa konstiga saker. Men jag bajsade på dagis en gång, och det var inte så länge sedan, det var typ ett år sedan. Och för att jag inte orkar gå hem och bajsa så bara satte jag mig ner och sket där. Men det är inte så jävla konstigt ändå, för jag var jävligt nödig. Så jag vet inte fan, alltså det skulle ta typ 3 år att komma på. Så jag vet inte riktigt. Vilket vapen tycker du är bäst i MV3, PP90 M1 såklart. Det roligaste du har gjort. Alltså, det här kommer låta jävligt nördigt hörni, men jag tror seriöst att det roligaste jag har gjort har varit någonting gaming-relaterat. För jag menar, det är som inte gaming är som gör det roligt, men kompisarna man gör det med. Och gaming måste seriöst, något det som jag har gjort i mitt gameliv måste ha varit det roligaste jag har gjort i hela mitt liv, och det är därför jag fortsätter. Vad är det äckligaste du vet? Äckligaste jag vet, typ sniglar eller fästingar kanske. Gillar du porr? Ja, fan tror. Ja, det är. Nu då ska vi se här. När runkar du senast? Det var igår. Är du emo? Du har svart hår. Nej, jag har brunt hår och jag är inte emo. Så, ja. Vad heter du på Skype? Jag heter TCKX Jonsson. Jag säger det sakta igen så ni hörde. TCKX Jonsson. Alltså inte Jonsson. J-O-N-S-S-A-N. Och allt det sitter ihop. Kan vi spela någon gång? Ja, alltså jag vet inte. Det är svårt att få in så här och spela med fans hela tiden. För jag har så många. Alltså inte skryta alls. Jag skulle verkligen vilja spela med alla. Men det går inte riktigt. Om du fick välja, skulle du knulla en snögubbe eller en fågelskrämma? Får tänka nu. Fågelskrämmor, de verkar jävligt stickiga, och snögubbar är som snögubbarna är inte så jävla nice, så no homo, snögubbe. Vilket land har de snyggaste kvinnorna? Sverige är ju ganska bra, har jag hört. Jag brukar inte tänka så mycket på det, så vi säger väl Sverige. Norrlandsguld. Vem tycker du mest om, din mamma eller din pappa? Det kommer jag inte svara på för att det är likadant. Om du bodde mitt emot en stripklubb, hur ofta skulle du vara där? Vi säger 2 gånger per dag. Om du fick välja, skulle du döda Justin Bieber eller One Direction? Jag tror faktiskt att jag satsar mig på Justin Bieber, hörni. Har du planerat att åka till DH i vinter? Ja, jag har faktiskt asjävla lust att åka på DH vinter, för det skulle vara så jävla skoj. Men jag är inte säker på om jag kan tajma det, för jag menar det är ganska jävla långt för mig att åka och så. Så vi får se om jag ska dit, men absolut, om jag kunde, om jag kan, så kommer jag åka dit grabbar. Så om ni har lust att se mig på DH vinter, så expecta mig to be there fan. Hur mår du? Jag mår bra. Det var inga mer frågor på den här sidan. Och det börjar bli ganska långt. Så vi går vidare här. Om du hade ett spel, bara ett, på en öde ö med internet, kan vara multiplayer men ingen DLC, vilket spel skulle det då vara? Satan, ingen DLC. Jag menar, jag tror jag nog måste gå med typ World of Warcraft eller något sånt där, typ Diablo 3 kanske. Skulle vara jobbigt utan DLC, men jag menar fortfarande det är som ett evighetsspel, så ja, typ Diablo 3, om det inte kommer en ny expansion eller något sånt, då ska jag lugnt köra på det. Använder du vax i hår? Använder du vax i ditt hår i så fall vilket? Det gör jag inte. Du. God dagens Niklas. Hur ofta ser du på par? Min kompis Thomas har frågat det här. Jag vet inte fan varför.
Kanske 3 gånger per vecka. Typ, skulle jag tänka mig. Gillar du renar? Ja. Gillar du kyckling? Ja, det är ganska nice. När duschar du senast? Fan, det var typ 2-3 dagar sedan. Har du ett hus? Nej. Dina tankar om Black Ops 2? Inte nice. Det ser fan ut som Halo 3 ODST. Vad åt du till frukost? En macka. Favoritspel just nu? Kod 4. Vet du vad 1.1 är? Nej, jag är jävligt osäker på det. Har du någonsin varit intresserad av competitive gaming eller trickshotting? Trickshotting är ganska kul. Och om ni inte visste det så håller jag faktiskt på med competitive gaming. Så jag tycker det är nice. Vad använder du för mic när du spelar in dina commentaries? Och om du funderar på att köpa en Blue Snowball, om du inte redan har en. Jag har faktiskt inga planer på att köpa en Blue Snowball. Jag ska köpa en Blue Yeti istället. De är lite bättre, men de kostar typ 1000 spänn plus. Så det lär ju ta ett litet tag att få en sån. Jag menar, jag har ju andra skit att köpa, typ en ny dator och så. Och just nu använder jag micken från ett Z6A Turtle Beach headset som jag vann på M3-turneringen, som ni kommer höra om sen. För ja, jag bytte mixen förra kommentaren. Jag vet inte om ni hörde, men jag tyckte den här lät lite bättre, så jag tog den istället. Så ett Z6A Turtle Beach headset, inte MV3 edition. Favoritämne i skolan. Antingen, jag tror det är träslöjd på elevens val, för då får vi hålla på med vad som helst i slöjden och det är sjukt nice. Vad tycker du att du är mindre bra och bra på? Jag tycker att jag är mindre bra på att spela trummor och mer bra på att spela kod. Men hörni, nu är det faktiskt slut på det här Black Ops gameplayet på med ja, Black Ops gameplayet på Summit. Jag använder farliga, går 56-4 tror jag. Så jag får fortsätta med de frågorna i del 2 av det här då. Så om ni har lust att se det och ni tyckte om den här videon, så kan ni leva en like på den. Så kommer del 2 ut snart. Men vi hörs i den videon, grabbar. Ni får ha det så bra. Det här har varit TSK och Jonsson. Hej då.